för några dagar sedan på en strand utanför norska bergen och det uppblåsta kadavret sågs som ett sanitärt problem. Flera forskare uttalade sig och fruktade att valen skulle explodera på grund av gasen som samlats i den. Man bestämde sig för att bogsera ut valen till havs för att kunna utföra en kontrollerad punktering. Och det vi ser här är alltså den norska kustbevakningen som skjuter sönder den döda valen med maskingevär. Allt för att undvika att någon skulle komma till skada om valen exploderat nära land.